Hej, jag heter Anders Emilsson och är projektledare för Rimnäsbadet. Häng med in. Nu är vi framme vid receptionen. Och här är ju ingången då till badet. Här köper man ett armband som går både till inträdet och till omklädningsskåporna. Bortanför receptionen så har vi kaféet. Här kommer ju sittplatserna vara för kaféet då. Cirka 50 platser. Fin utsikt över Rimmersvallen. Nu kommer vi in till omklädningsdelen. Går vi in här. Här ser vi Gantner-systemet. Grönt, ledigt skåp. Blir rött när man sätter armbandet till. Byter om, kommer ut i duschavdelningen. Där det finns en bastu. Om man vill duscha avskilt. En hink med kallt vatten över sig. Om man känner för det. Och sen kommer man ut i badgallerian. Här håller vi på och renar vattnet. Testar alla lekprylar. Nu sprutar vi vatten lite överallt. Vattenreningen håller på i en månad ungefär. Så att det är top notch när badgästerna kommer. Här är det 34 grader varmt i vattnet. Det blir trevligt för de små. Nu går vi in i undervisningsbassängen. Här är det ju ett höj- och sänkbart golv. Man kan få 2 meters djup på bassängen. Och nu är golvet ända uppe. Det ser man ju 0 cm. Och då sänker man bassängen till den utbildningen man ska ha. Här är vattnet 34 grader. Lika varmt som det är i barnbassängen. Går vi in i 50 meters bassängen. Nu är vi helt färdiga med 50 meters bassängen. Tittar vi ut mot bassängen så ser vi att vi har väggen uppe. Och då har vi en 25 meters bassäng. Och det är den vi har SM-standard i. Därför har vi startpallarna som är utrustade med både det ena och det andra. Här uppe ser vi lite kameror och det är drunkningslarmet som finns vid 50 meters bassängen. Broarna här, som vi kallar dem, de är ju höj- och sänkbara. De är även delbara så man kan köra ner 4 banor och ha 6 banor uppe. Så man kan simma 6 banor på 25 meter och 4 banor på 50 meter. Hela den här höj- och sänkbara konstruktionen kan man köra ner i botten så man har en enda stor 50 meters bassäng. Nu är vi framme vid hopptornet, hoppväggen. Det är 380 djup. Det är även förberett för undervattensrubby. Här har vi då 1:an, 3:an och 5:an. Man blir lite sugen på att hoppa i faktiskt. 50 meters bassängen kallas även för en multibassäng. Här kan man ju ha en 3-4 olika aktiviteter samtidigt. Rimnäsbadet slutbesiktas i början på april. Och det som vi gör nu fram tills dess, det är att vi provar allting, vi städar och gör fint. Badet öppnar för allmänheten i mitten på juni innan SM i friidrott. Välkomna till en fin anläggning.